Hemma i svensk TV om att Norge fuskar igen med lånade västar från Storbritannien för att få ut fler folk på servicebanan och testa skidor. Vad har du för kommentar till detta? Ja, nu är jag inte servicechef, jag är bara tränare, men det är så att vi har ett samarbete med England och vi smörjer och hjälper dem att smörja ski. Det är också klarerat ifrån FIS så att det är i orden. Så får de andra, hoppas jag, mena vad de vill om det. Det är så länge FIS säger det är okej, så kan vi förhålla oss till det. Och hvis FIS säger att det inte är okej, så må vi inte göra det. Men ni har ju ändå så mycket folk. Behöver ni verkligen göra det på det här sättet? Ja, vi har ju inte så mycket folk. Det har vi inte. Vi har mycket folk, och vi har mycket folk på start. Vi har 11 gutter som ska gå konkurrense, och så har vi väl runt 9-10 jenter. Så vi har en del mer löpare än de flesta på löpan. Kan du förstå att några tycker att det ser lite konstigt ut? Ja, men jag fick också rapporter om att någon svenska journalister har hjälpt de svenska löparna, så det såg också lite konstigt ut. Du tänker på Mattias Fredriksson, eller? Det spelar ingen roll vem det var för någon, men jag tror de flesta ska pröva att passa på sig själv. Alla är upptatt av en fair konkurrense, och så länge det är klarerat med FIS så har jag ingen förmening om det. Men om man nu är seriös, tycker det var lite dåligt att Mattias Fredriksson var där och höll på som reporter idag? Nej, det syns inte. De hade säkert bruk för honom, en duktig skilöpare, så jag syns det är helt i ordning.